Jag läser den helige Franciscus bön, redskap för Guds frid. O Herre, gör mig till ett redskap för din frid. Där hat finns, låt mig få föra dit kärlek. Där ondska finns, låt mig få komma med förlåtelse. Där oenighet finns, låt mig få komma med enighet. Där tvivel finns, låt mig få komma med tro. Där osanning finns, låt mig få komma med sanning. Där förtvivlan finns, låt mig få komma med hoppet. Där sorg finns, låt mig få komma med glädjen. Där mörker finns, låt mig få komma med ljuset. O gudomlige mästare, låt mig sträva inte så mycket efter att bli tröstad som att trösta. Inte så mycket efter att bli förstådd som att förstå. Inte så mycket efter att bli älskad som att älska. Ty det är genom att ge som man får. Genom att förlåta som man blir förlåten och genom att dö som man uppstår till det eviga livet. Amen. Jag vill tala lite kring ordet förtröstan. Att ha förtröstan i Gud. Ordet förtröstan är släkt med tillförsikt, förhoppning, förvissning, förlitan, tillit och tro. Och det är mycket viktigt att ha i dessa dagar. Vi svenskar har tillit till myndigheter. Därför har vi också getts större frihet under coronavirusets härjningar än andra länders befolkningar. Men det viktigaste i livet det är att ha tillit, förtröstan till Gud. Vi ska ha tillit till Gud som ett litet barn har tillit till sin förälder. En obegränsad förtröstan på att Gud vill mig väl och att Gud finns där för mig när jag har det svårt.
Att som ett barn räcka ut handen och veta att föräldern tar handen och håller den i sin hand. Så gör Gud med oss. Vår dialog med Gud kallar vi bön. Passa på i dessa isoleringstider att be. Öva dig i att be. Luther sa, kort ska man be, men ofta och starkt. Du kan till exempel inför dagen be den korta soldatbönen. Gode Gud, om jag idag skulle glömma dig, glöm du ej mig. Be också för andra människor, dina nära, men också andra som har det svårt. I psalmboken som de flesta av oss har så finns det en rad förslag på böner. Förtröstan är också att finna sig till rätta i en svår situation. Att försöka göra någonting gott av situationen. Vi som oroas dessa dagar över om döden drabbar våra kära eller oss själva kan få ett bibelord till förtröstan. I Lukas 23 kapitel skriver han att rövaren på korset bredvid Jesu kors sa: Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Jesus svarade: sannerligen, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Amen. Låt oss alla be Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse.
Herren välsign er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Good.